Tjenare. Idag är det mitt i sommaren. Sommarlov. Det är skönt, varmt ute. Sjöbrisen har börjat fläkta nu. Och vi ska ut och fiska abborre. Tänkte snacka lite om vilka abborrbeten jag brukar använda på sommaren. Så häng med. Det är varmt och skönt. Trots att det har varit kallt de senaste 2 veckorna så har det äntligen börjat komma lite sjöbris. Solen steker skönt och det är härligt att vara ute. Då passar det väldigt bra att åka ut och fiska abborre. Man kan ha ett otroligt roligt fiske både på kvällen, morgonen men även faktiskt mitt på dagen om man gör rätt. Det finns en del olika tekniker som lämpar sig perfekt för sommarfiske och jag tänkte gå igenom några av dessa här och mina favoritbeten just sommartid. På sommaren så blir ju som bekant ytvattnet varmare än vattenlängdsbotten. Och det beror på att vattnet skiktar sig med ett så kallat... Shit! Det som hände precis var att jag satt och filmade. Såg ett stim med stora abborrar under bryggan, precis där jag satt. Bara droppa ner Tokyo-riggen. Schmack sa det, vad kan det vara? 40 cm. 7-8 hekto. Fina abborre. Vi ska ta och mäta den och så släpper vi tillbaka. Prick 40 cm. Nu ska jag få gå tillbaka. Mitt bland vegetationen. Det här sommarfiske handlar om. Nu fortsätter vi videon tycker jag. Och låter bli att fiska abborre. Ja, om vi ska snacka om beten då så kan vi ju börja med det betet som jag precis drog en borre på. Det är en Abusvartsonke McPerch. 9 cm shad-modellen. Och sen färgerna tycker jag, det här är ju för en nors. Jag brukar köra med blåsilver mest, men nu vill jag testa nors och gav ju resultat. Men en tumregel är väl att om man är hyfsat klart vatten så ska man försöka att så gott det går efterlikna den betesfiske abborren äter. Här är det ju löja så att den här norsen är kanske inte det man tänker på direkt. Men den är inte helt olik en löja heller så att uppenbarligen funkar det. Men löja, då brukar jag använda blåsilver mycket. Och sen är det nors. Ja, färgen nors är väl det som man ska använda då. Sen ska man inte vara rädd för att testa helt crazy färger. Man kan testa Fire Tiger, man kan testa Motor Oil och så vidare. Och är man i riktigt grumligt vatten, då tycker jag att till exempel en Fire Tiger är det man ska börja med för att verkligen synas i vattnet. En teknik som jag har börjat använda väldigt mycket senaste tiden är punch shot rig, eller som det också kallas Tokyo rig. Egentligen är punch shot rig den korrekta termen, för Tokyo rig är ett namn på en produkt som är en typ av punch shot rig liksom. Så att själva riggen i sig heter punch shot rig, men man kan säga Tokyo rig om man vill, och jag har gjort det tidigare. Punch shot i alla fall är en teknik där sänket är trätt på en stålvajer. Gör att betes kan fiskas ovanför botten. Och framförallt fiskas inom tät vegetation. Vilket gör att alltså, det blir ett bra sommarbete. Eftersom det ofta är mycket vegetation. I alla fall där jag fiskar. Vi går vidare. Ska vi visa lite olika beten snabbt här. Berkeley Square Bull. Ett square bill crankbait, och square bill refererar då alltså till hur skeden ser ut. Den är liksom kantad så att säga.
Och det gör att den kan studsa på stenar väldigt bra och går ganska grunt. Den här går på 5,5 fot, vilket är 1,6 meter eller något sånt där. Och det här betet tycker jag fiskar väldigt bra sommartider, för att det är aggressivt och mycket vibrationer, men det går ändå att fiska långsamt om man vill. Så att man får liksom en aggressiv gång trots att man fiskar långsamt, och det är väldigt bra tycker jag. Så square bull, riktigt hett bete på sommaren. Och det här är ju färgen blueback, en väldigt bra löjimitation som jag snackade om tidigare. Finns även som wake bull. Det är samma form på bete, bara det att skeden är fälld, så att det har blivit ett wakebait. Det är alltså när skeden står rakt ner. Här ligger kraftiga rasselkulor som går sidleds, vilket gör att betet låter väldigt mycket i vattnet. Är väldigt bra för att fiska ovanför vegetationen, för att den här går supergrunt. Den går nästan i ytan. Om man håller upp spöt går den i ytan. Håller man ner spöt så går den ner typ 10 cm under ytan. Så en fantastisk produkt. Den här är snabbt flytande medan square bullen är lite långsammare flytande. Den här är ju snabbt flytande för att man ska kunna hålla den väldigt grunt. Så perfekt när man fiskar över gräsbältet. Ett klassiskt bete är ju en reflexspinnare. Och det här är red-varianten, alltså en röd eller orange då, kropp. Med i det här fallet en silvrig sked. Det här är ju väldigt standard setup, och jag tycker att just den här modellen röd med silvrig sked är väldigt bra. Även att otroligt bra fiske på svart sked. Och min absoluta favorit är faktiskt vit kropp, röd sked. Så reflex, framförallt 12 gram som jag tycker är bäst i abborre. Absolut, titta in det. Mycket vibrationer. Går att fiskas på lite olika djup om man liksom låter den sjunka i början av kastet, eller om man bara vill fiska den grunt som jag brukar göra. Ett bete som är kanske det hetaste sommarbetet enligt mig, det är Berkley Powerblade. Och jag har faktiskt tagit min längsta abborre i mitt liv. Och faktiskt min näst tyngsta. Den slog inte riktigt PB. 1330 gram, 46 cm. Fick jag för 2 veckor sedan. På just det här betet. Berkley Powerblade färgen Blue Jill. Går fiskas både grunt och djupt, eftersom det sjunker snabbt. Och tack vare linvinkeln som man får av att sätta betet högt uppe på ryggen, gör att det skapar rejäla vibrationer. Så att det här betet är perfekt på sommaren. Jerkbaits är ett av mina absoluta favoritbeten. Både Juke och Cutter är väldigt fina betesmodeller från Berkley för just detta ändamål. Och de här kanske ser ut som wobblers, men det är faktiskt jerkbaits. I USA så var de ursprungliga bass jerkbaitsen skedförsedda. Och de här betena är gjorda för att kunna twitchas hem och jerkas hem, så att de får en riktigt fin sida-sida-gång. Till 2019 så släppte Berkley en fantastisk serie med ytbeten. Och fiske på ytan, ytbetesfiske, är bland det roligaste jag vet. Man får riktigt fina hugg när abborren sväljer betet upp i ytan. Och även gäddor som man också kan få. Det finns bass- och abborrmodeller såsom poppers, walkers, eller som det också kallas, walk the dog-beten. Och olika propellerförsedda beten. Som propbaits eller plopbaits. Det här är Berkley Choppo, ett plopbait. Eller en plopper, kallar det vad du vill. Låter väldigt roligt på ytan när den ploppar runt. Klassisk popper, form av Berkley Bullet Pop. En riktig favorit. Kan skapa rejält med oljud på ytan, det där betet verkligen. Berkley Cane Walker. Ett av de betarna i serien som gör mest väsen av sig. Det är ett walkbait, alltså jerkbait uppe på ytan. Men det är även en popperkon som nos. Det är att det skvätter väldigt mycket när man jerkar hem det. Och det här
är absolut inte ett för stort bete för abborre. Det här funkar jättebra. Vi har även Berkeley Jaywalker, en mer traditionellt walkbait som glider ganska mycket i svängarna, väldigt lättfiskat. Sen har vi även en av mina andra favoriter, det är Berkeley Hijacker. Hijacker har en lite högre profil än Jaywalkern. Den har 3 krokar, vilket för abborren inte är ett så stort problem eftersom de ofta inte sväljer den. Men ska man fiska gädda, då tycker jag man ska ta bort mellankroken för att man vill inte skada fisken. I alla fall, den här är lite tajtare gång än Jaywalkern, är ruskigt lättfiskad. Och just den här färgen som är väldigt kromaktig tycker jag är väldigt bra på sommaren, för den verkligen glänser i solen. Tack så mycket för att du har kollat på denna video och hoppas du gillar min kanal. Prenumerera om så är fallet, gilla och ha en trevlig sommar.